Hörrni, familjen. På det här stället är det oerhört viktigt att vi håller ihop. Den som bryter kolonnen riskerar att bli efterlyst i högtalarsystemet, och då har vi ju sagt att det aldrig får hända. Igen. Om ni ska köpa kläder så köper ni inte sånt där med vita plastplattor på, för de tjuter så förbaskat. Hallå, familjen! Nu är jag trött på det här. Varenda jul, jag sa att vi skulle hålla ihop i kolonnen. Parkeringstiden är slut, alltså Karin, du är inte ett dugg bättre. Nu går jag hem, nu får du skylla dig själv. Det blir ingen jul, det kommer ingen tomte. Jag är trött på det här. Hej då. Hej, god fortsättning. Du är så mjuk och god, Todd Gunnarsson. Här var den som jag har letat efter så länge, så att den... Nej, nu går jag in dit igen, så... Gud, lite glögg kanske. Det här kommer Håkan att få fan för, förstår ni? Jag vill inte ha det, jag vill ha choklad! Jag vill ha choklad! Den där gubben mamma har ingen... Jag vill ha choklad! Choklad. Jag blir galen. Det är ju själva fan. Fantastiskt vad den här bilen har krånglar med. Gärna vill jag köpa en ny bil. Anna, in i bilen. Nu ska vi hugga oss en gran. Är jag ett givet fruntimme? Nej, vad är det du säger? Vem har sagt det? Ska jag prata med dig? Nej, för guds skull, gör inte det. Det är till vår hund. Tänkte jag, han äter som gräslig. Jag vill en hund. Håkan, har inte vi hund? Vi har väl alltid haft hund? Vissa borde man dra in veckopengen för. Men Rudolf.